Can you fold it? Can you fold it? Det var frågan vi på Tetra Pak pushade ut till matematiker, designers och origamister hösten 2013. Vi gjorde detta med hjälp av Implement Consulting Group och Ideon i Lund, som under några dagar skickade ut tusentals e-mail med upplysningen att besöka vår nystartade hemsida www.canyoufoldit.com. Antalet besökare sköt i taket och via besöksstatistiken kunde vi snart säga att vi nått ut till större delar av jordklotet med vår fråga Can you fold it? Totalt över 10 000 besökare fick vi på vår hemsida under några dagar. Och på denna tidpunkt så innehöll hemsidan inte mycket mer information än just frågan, Tetra Paks logga och så en knapp där man kunde trycka för att anmäla sitt intresse för att vara med. 100 tryckte på den knappen och skickade in sina kontaktuppgifter. 40 stycken, jag ska faktiskt backa ut. 100 tryckte på knappen för att skicka in sina kontaktuppgifter. Till dessa skickade vi ut en kvalificeringsuppgift och den kvalificeringsuppgiften gick ut på att visa att man var duktig inom kartongvikning, duktig inom problemlösning, ihärdig och samarbetsvillig. Och då var det 40 stycken som försökte kvalificera sig. Av de 40 valde vi ut de 10 vi som mest lämpliga att formera ett team. Så vi tog 10 stycken och formerade ett team. Och det här teamet visade efter några veckor att ja, de kunde vika det. Så vad var det de skulle vika? Är det någon som vill gissa? Jag jobbar på Tetra Pak, så kanske någon. Ja, möjligt. Är du inte så långt ifrån. Mer specifikt så var det ju den här fantastiska aseptiska mjölkförpackningen som vi var dem att vika. Den lanseras just nu i Europa och Sydamerika och vi har jobbat 6 år med hårt utvecklingsarbete för att få den på banan. Men då finns det en del utmaningar kvar och en av utmaningarna är att vika den här botten som är väldigt komplex och åttakantig. Och den ska vikas på ett skonsammare och mer robust sätt. För trots att vi under flera år då med massa interna team försökt förbättra den här vikningen så har vi fortfarande ett robusthetsproblem. Och för oss är ett robusthetsproblem när 1 på 100 000 inte blir riktigt som vi har tänkt oss. Så det är väldigt höga kvalitetskrav från oss och från våra kunder då. Vi siktar till snarare på 1 på miljonen. Och vad är då anledningen till att vi internt inte klarar av detta? Jag tror att det handlar om att vi gång på gång kommer in i samma gamla hjulspår för hur en kartong ska vikas. Vi har ju ett arv med hur en fyrkantig förpackning viks. Och just det arvet har ju förföljt oss om hur en botten ska vikas. Och det var med detta läge, detta problem, det arvet som Tetra Pak då världsledarna inom förpackningsutveckling började titta på andra innovationssätt. Och med samma skäl som fört er hit här idag satt jag på en liknande konferens för 2 år sedan, 2,5 år sedan och lyssnade på tävlingsinriktad innovation och blev inspirerad. Så att tanken, det blir en lite svag den bilden här, men tanken på att hitta världens vassaste origamister för att lösa vårt problem föddes och lämpliga samarbetspartners identifierades. Och då bestämde vi oss för att testa. Och med facit i hand så var det förbannat lyckosamt. Idag har vi kommit ur de gamla hjulspåren för hur man viker vätskekartong. Vi har börjat tänka nya banor. Och vi har idag 3 stycken huvudspår som vi jobbar vidare med då i det interna utvecklingsarbetet. Hur de ser ut kan jag inte visa er av äganderättsskäl, men de är här. Och för er som vet hur en fyrkantsförpackning ser ut så i
första konceptet så släpper vi på det gamla arvet att höger flik och vänster flik måste se likadana ut. Så har vi tänkt sedan 50-talet, men det kanske man inte behöver göra då, kom vi fram till vid den här studien. I det andra konceptet så släpper vi på att det måste vara en tvådimensionell botten, som vår gamla fyrkantsförpackning har, utan tänker tredimensionellt. Man kan ju faktiskt använda den rymden också. Och i ett tredje koncept så är det så lustigt och fräckt att vi faktiskt tar en felmod som vi har känt till i 5 år och gör den till vår lösning istället. Så vad lärde vi oss som ni kan ha användning för och som vi definitivt har användning för? Och det är planera, planera och planera. Planera för att ni kanske behöver hjälp med upplägget. I vårt fall tog vi hjälp av Implement Consulting Group med sin rutin och kunskap. Och Ideon med sitt breda kontaktnät och dessutom då en möjlighet att vara en neutral arena. Planera för att ni ska hitta och attrahera människor och genier som ni idag inte känner till. Till exempel så hittar vi en matematikprofessor som på sin fritid ägnar sig åt teoretisk origami. Teoretisk origami är alltså att vika en svala med matematiska formler och inte i papper. Jag visste inte att sådana människor fanns. Planera för att ni presenterar problemet är som ett problem utan mer som en utmaning. Det är inte så snyggt om våra kunder eller presumtiva kunder läser om ett problem som vi inte kan lösa. Det är mycket bättre om de löser om något som är bra som vi försöker göra lite bättre. Och så planera för att det faktiskt kan komma positiva sidospår ur projektet. I dagarna så startar vi en fyllmaskin för att köra fram en drickyoghurtförpackning på ett helt annat förpackningssystem än den förpackning ni såg. Utifrån en idé vi fick under våra sessions. Det är helt fenomenalt. Och planera för hur ni skriver avtal och ersätter deltagare. Det har ju lyfts upp lite här idag. I vårt fall då så gjorde vi ju rekryteringen av de 10 på en placebouppgift som inte betydde någonting. Mer än att hitta de 10. Och sen så tog vi de 10 personerna och skrev avtal och presenterade den riktiga uppgiften med all känslig information. Så några ord för att runda av. Våga testa. Jeffrey sa tidigare idag att de smartaste människorna för just er utmaning kanske inte jobbar i ert bolag. Och det stämde verkligen för oss här. Förbered er för att fånga alla idéer. Det är en vansinnig positiv kraft som kommer. Så var beredd att ta emot allting, även sånt som ni inte hade föreställt er. Och givetvis, ta inga genvägar i planeringsarbetet. Skapa möjligheten att hitta och attrahera rätt personer och ge dem därefter förutsättningar att lyckas. Och... fan också. Kommer Tetrapack göra detta igen? Helt säkert. Vi har redan påbörjat nya arbete. En rungande applåd. Fantastiskt bra Henrik, tack så jättemycket. Vi hinner inte med några frågor till dig nu, men du finns i Facebookgruppen sen så man kan hugga dig där. Tack så jättemycket. En applåd till för Henrik.